Hej och välkomna återigen till min lilla YouTube-kanal. Idag tänkte jag vet inte om jag ska kalla det tips och tricks eller verktyg och fix och fnul. Men ja, vi ska prata lite grejer som jag tycker är mysigt att hålla på med. Så får vi se exakt vad det blir. Jag freebasar lite så det finns ingen manus. Jag vill även passa på såklart att tacka alla som har gratulerat mig på bemärkelsedagen. Jag passerade 50 igår och vart det faktiskt 51. Så nu är jag 50 plus, tro det eller ej. Ja, det är väl ständigt störtlopp och utförsbacke även efter, säger de. Men vi tar väl och sparkar igång dagens lilla film så får vi se. Ja, den här blåa plastlådan den innehåller i mina ögon riktiga guldkorn. Kallas för Glekos och de finns att köpa på många ställen. Amerikanskt skit antar jag. Består av sådana. De kallas för Glekos. Och sen de här kallar jag för krokodiler. Och jag ska försöka förklara hur man kan använda de här. Och det är så pinsamt, jag har till och med en kompis som har köpt en jättesats med båda varianterna. Den har han haft ligga hemma på verkstaden. Och det var först några år senare när han var på besök hos mig som han faktiskt insåg hur rackarns bra de är. Så han dammade av dem och vi använde de här tillsammans för 2-3 dagar sedan. Jag behöver inte nämna dem i namn, men han har en rod, en 32a, som är ganska snabb med en kompressor. Han heter Martin i förnamn och ett företag som heter AutoCAD. Men vi ska inte avslöja mer än så. Ja, när det var klart att Bobo skulle springa här ett par gånger i veckan och vi skulle jobba två man inne på min lilla privata leksakshörna här så insåg vi ganska snabbt att vi behöver uppdatera verktygen. Jag hade ett gammalt Ampro-skåp som för all del funkar och var fullt med karameller det med, men det var läge helt enkelt att uppdatera. Så jag snackade med Peter Franke som är affärschef på Mekonomens butik i Fyrsundsgatan i Uppsala. Han sa, vi löser det då. Sen svängde han glatt ner med lite karameller. Nu ska vi se vad de karamellerna innehöll för en bumsigt. Ja, så där ser då skåpen ut. Jag är ju vän av ordning så jag har gjort egna små märklappar som sitter på. Så där kan man se att det ska vara ett skjutmått. Där ska bo en kopparhammare och så vidare. Det är väldigt mycket bra hjälp så här i början när man har bytt skåp. För man drar i lådor till döddagar och vet inte var man har vad. Men vi kollar väl lite i första lådan får vi se. Det här är liksom ett standardsortiment i det här skåpet. Och då börjar det med kvartumsverktyg. Jag gillar att sortera från litet till stort. Så jag har alltid i översta lådan kvartum. Ett jättefint litet mysigt kvartumsspetskaft. När man väl har börjat använda kvartum så är det nästan bara det man kör. Allt upp till M8 skulle jag säga är alltid kvartum. Väldigt få undantag. En annan favorit är då att man sätter förlängaren som har ett fyrkantigt hål i botten som spärrskaftet passar i. Och så sätter man på hylsa. Då har man först väldigt bra förmåga att kunna skruva i en skruv som går lite trögt men ändå en M6. Har man bara förlängan på, ja, då är det lite svårt att få kraft. Lite bättre om man håller ute, men är man olja och så vidare så är den helt värdelös att skruva i med. Kör man med den här först med en hylsa på och sen när den är klar så sätter man bara i spärrskaftet och drar det sista. Det blir grymt bra. Snabbjobbat på alla sätt och vis. Så den är en riktig favorit. Sen är det ju som vanligt i verktygsskåp, det är alltid lite grejer som är med som inte är så roliga. Svängbar sån här, ja, den kanske vi använder en gång per år, men den är bra att ha. De här är faktiskt bättre än vad man tror. Man ska ge den en chans att använda ibland när man bara behöver knicka loss något eller sånt här, så det funkar. Det som är finurligt är kort förlängare, mellan förlängare och lång förlängare. Skitbra. Även om sån här liten gimmick, ett fällbart spärrskaft. Kan vara bra i vissa lägen, men lite som den förra. Det är inte mer än någon gång på ett år kanske som man verkligen har behov av. Men den fyller sin lilla funktion så är det. Det är bra grej att ha. Sen har vi då hylsorna. Från 4 mm upp till 13. Man hoppar inte över någon storlek som vissa tillverkare håller på att envisas med. Det är riktigt irriterande. Samma sak med långhylsor. Och sen går det även över till e-hylsor som det kallas. Bobos Merca har ganska mycket E10, och det är den här. Och då är det ju smidigt att ha både lång och kort av alla storlekar. Sen har vi en adapter från kvartum till 380. Den använder man faktiskt ganska ofta. Svårt att tro, men jag gör det. Sen har vi lite nycklar, de förhoppningsvis behöver inte använda. Sen har vi en stor bitslåda som faktiskt är i, jag tror det är 3 våningar, så den är full med bits och bits vet när det funkar. Vi har såklart bits på kvartumfattning.
Och det är då både Torx, Insex, vanliga spårskruv, stjärnskruv och Torxar. Och det är sådana här Torxar med hål i. De här ska man ju passa sig för att använda på skruvar som sitter hårt. Då är det bättre att använda en solid som saknar det hålet. Men fler och fler biltillverkare börjar med de här små rackarna. Och det är superirriterande om man ska leta in lös ask. Särskilt om man har slaktat den och snott lite grejer vart efter. Den här prylen har faktiskt inte hunnit använda. Men man ska väl sätta ett bits. En snabbfäste då såklart. Eller kvartumfäste som man har direkt hylsa på. Gå ut med förlängare och så vidare. En liten sats som, det här tyckte jag mest var ploj från början, men det är det inte. Det är små hylsor som du sätter på änden av den här. De bygger oerhört lite. Så totala höjden blir väldigt låg. Nu trycker jag inte i den där, men det här skäl inte mycket utrymme. Och dessutom så kan faktiskt ofta skruven komma igenom om det inte är för stora grejer. Så de här hylsorna, de har ju vanlig kvartumfattning invändigt också. Så många gånger har jag faktiskt använt vanliga kvartumskaftet från där. Så tjänar man några millimeter. Och det är inte fyskan. Så de här har faktiskt gått mer än vad jag trodde. Det är kul. Det håller för en skull. Sen är det återigen lite förlängare. Och vad har vi här? Ja, har en riktig hemlig adapter. Men från bits till D-spärrskaftet. Den har jag inte ens sett, tror jag. Sen har vi vanliga bits då, det är inte så mycket ord om. Då går vi till våning 2. Här har vi då triotting. Det började med kvartum, våningen ovanför. Nu går vi till triotting. Då har vi ledat handtag, rakt handtag. Jag vet inte vad man kallar. Kallar man det för dragskaft fast den är så liten, det kanske man gör. Förlängare, lång och kort och mellan. Vi har från 19 ner till 6 mm. Och det är vanliga korthylsor och det är långhylsor. Sen har vi E-hylsor. Från E20, både lång och kort, ända ner till E4. Och kvarten slutade på E10, så där kan man då bolla ihop något som funkar. Sen har vi en drös med bits på hållare. Sån här tror jag aldrig någonsin jag kommer använda. Men det gör ju inget att den finns. Man får se, vacker då. Däremot, det här är ju en stor förbrukare på bilverkstäder. Insektsnycklar på bits 380. Från 4 mm till 10 mm. Och det är väl vad som är lagom att jobba med när man jobbar 380. Då långa, korta. Sen har vi återigen bits med hål. Torx. Stor åtgång på. Sen går vi på de långa torxen. Då var det inga hål alls. Det var ju bra. Då får man klara sig utan det där. Kanon. Och sen har vi vanliga kortbits. Samma som långa. Och då utan hål. Och som sagt, ta aldrig bits med hål om ni inte ska ha hål. Det är något som jag faktiskt har saknat under många år. Jag jobbar väldigt sällan halvtum, utan det är kvartum och triotting. Här har vi krafthylsor. Från 8 till 16 mm i både lång och kort. Och sen har vi då 17 och 18 och 19. Så det finns från 8 till 19 mm. Kanon, både lång och kort. Man ska ju inte köra hylsor utan att använda kraft när man kör VCG. Sen har vi ett lite mindre dragskraft, men ändå ganska rejält. Vinklingsbart spärrskraft, dragspärrskraft. Och en liten hemlig grej här som man antar att man kan snabbsnurra på den där, va? Det här måste jag nästan ta reda på vad det är. Jag har inte hunnit kolla. Jag återkommer när jag provar så jag vet vad det är. Vilken hemlig grej. Här är nog en liten lättrad pryling. Jag får prova. Kul. Jag hittar en ny grej idag. Ser alltid någon ut i en film. Väldigt lång förlängare, mitt emellan, ledad också då. Vi har en ledad kort, halvtum, halvtum. Det kan vara bra, för oftast är det sånt här rackel man kommer med och det blir för mycket vinkling. Och när du börjar bryta och dra i, då nyper det. Det är oftast en sån här eller en sån bättre. Rakblad har jag lagt i själv. Vanliga korthylsor, halvtum från 10 till 18 mm här. Fortsätter 19-20 upp till 24. 25 till 32, då har man allt man behöver. Och då har man hela sortimentet både i korthylsor och långhylsor. Täcker alltså från 10 till 32, då klarar man det mesta. Lite magnetpennor av olika sort. Den ena var lite rolig, den har en lampa i sig. Man drar isär den så tänds den. Ja, lite kul. Och faktiskt, jag tyckte mest det var en gimmick först, men den ger från sig en liten ljusbild rakt fram också. Och då kan man faktiskt se vart man ska ta vägen med den. Så den var inte så fel. Och då slipper man släppa med sig både lampa och magnet. Den klarar faktiskt bägge delar.
gillar kombinationsgrejer när det funkar. Här har vi lite såna här, vi kallar för gofferhylsor. Jag vet inte om det är det det är tänkt, men de har ett eget litet spärrskaft med stora och lilla änden. Och hylsor då som är, ja, ni ser hur de ser ut helt enkelt. Och sätter man på den. Påminner lite om 38-grejen vi tittade på för några minuter sedan. Superbra. Går från 7 till 13. Vi har lite fasta nycklar från 6 till 12. Lång och kort. Det är bra. Vi har vanliga hylsor. Fast det här är då rena go-through-grejer. Och det låter löjligt, men ibland är det grymt bra. Man har lång pinbult helt enkelt med mycket gänga. Så kan gängan, eller bulten, komma rakt igenom både hylsan och verktyget. Så man kan skruva mutter på en gängstång utan att behöva hämta en ringspärrnyckel eller liknande. Och här hade vi även då adaptrar ner till mindre fattningar helt enkelt. Och de mindre går från 4 till 10, så det är mer plillidutt grej. Lite skjutmått, lite blås med stycken, lite blandade skruvmejslar. Där är sådana här grovskruvmejslar som man faktiskt får och kan och bör banka på. Ni vet ju lätt vad som händer om man bankar på en vanlig skruvmejsel eller spricker skaftet. Sen finns det då fasade ändar här som man kan sätta på, jag tror 17 ringnyckel på den här, så kan man få riktig kraft och vrida loss. Ska man släppa en stjärnskruv som till exempel låter en bromsskiva och inte har en slagskruvmejsel i närheten, så funkar den där faktiskt allt som oftast. Jag ska se vad vi har här nere. Här är en riktigt rolig låda tycker jag. Torxbits med hål, halvtumsfattning. Torxbits utan hål, korta, långa torx. Det här är ju suveränt att ha. Man kan inte få för mycket sånt här. Vi pratar sen vidare om insektsnycklar, korta, långa. Går då hela vägen från 6 upp till 18 mm stort. Vi pratar, jag vet inte om det är Nimbus eller Intol, men det är som en finsprinsad torx helt enkelt. Sitter mer och mer på dagens bilar. Och pratar vi 10, 12, 14 sitter de ofta på topplockspackningar. Här har vi spärrnycklar, har väl alla sett. Och det här är korta spärrnycklar. Och det låter kanske som en onödig grej. Men har man redan allt annat tänkte jag säga, så skaffar man de här med. Så att den där fel håll, det funkar inte. Sådär. Här är 13 till exempel. Den är inte mycket längre än ett finger helt enkelt. Jag kan inte säga vilket finger det var, för det såg ni inte. Den där är grym. Sen kommer vi in på stora sitta hårt lådan. Nej, men ska man köra muttermaskin halvtum och det sitter fast och man jobbar lite, då är det faktiskt värt att köra krafthylsor. Jag är jättedålig på att använda krafthylsor, men jag ska nog lära mig. Det är inte många gånger på ett år man spräcker en hylsa, men gör man det och håller handen runt som styrning. Man håller så här för att få bra stöd och så kör man med muttermaskin och så spricker hylsan. Den skär upp hela handen, så det vill vi inte vara med om. Så där har vi då 17, 19 och 21, och det är tänkt för jul såklart. Även då ledare, omvandlare, förlängare, korta, långa. En momentnyckel följer faktiskt med. Nu har inte, vi kör kalibrerade momentnycklar här, så den här får nog ligga i lilla bra hållådan för min del. Vi har halvtum kraftbits, insexer. Från 8 till 17 mm, så det täcker väl väldigt mycket. Så jag har sällan varit med om större än 17. Och sen torx 30 till exempel. 30, 35, 40 och 27. De ryker väldigt ofta på bilverkstäder. Här är lite allsköns pet- och pysselgrejer. Bra med vassa, smala grejer som man kommer åt med. Lite blandat. Jobbar man bil, framförallt modern bil, väldigt ofta man får leka med clips. Så tre stycken clipsmejslar som man stoppar in som en spade under. Och sen knäcker man till, så får man oftast faktiskt bort dem hela. E-hylsor, långa. Halvtumsfattning. E-hylsor korta, halvtumsfattning. E-nycklar. Det här är lite roligt. E-nyckel med kråkfot. Den här möjliggör ju då att komma åt på ställen där man kanske inte kan göra. De här har jag aldrig ägt förut, så det här var en helt nyhet för mig. Så trotting, kråkfot, e-nyckel. Den måste vi hitta en bil som passar till, så vi får prova. Fasta nycklar i e-format är också väldigt mycket mer användbart än man tror. Jobbar man bilar som har E ska man definitivt ha blocknycklar för. Här har vi don, slag och brytlådan som jag döpt den till. Vi har lite olika don, körnare och huggmejslar. Vi har lite brytmejslar. Den här är Puttes favorit. Den gillar han. Den går han igång på. Den han ofta fixar med. Har en halvstadig hammare, halvstadig slägga. Har en gummiklubba och en plastklubba.
Och så lite brytjärn. Brytjärn är också, de här är faktiskt att pilla med hela tiden. Mycket bättre än att sabba mejslarna på det hela. Så de här, använd dem. Då går vi över till, det här är ju, ja, det här är ju rena drömmen. Det här går man igång på. Det är Philips-mejslar, det är Posidon-mejslar, det är slangmejsel, det är bitsmejsel flexibel. Allt du behöver. Det är Torx. Den går väl då från, jag tror minsta är 8 eller 10, va? Här står det. Man blir blind på ögonen. 6, 7, 8. Ja, det är smått. Det är jättebra. Och hela vägen upp då ända till 40. Och det använder man sällan på mejseln, men gör man sådana. Sen har jag faktiskt en sats till med de här hugg- och brytmejslarna som tål lite slag och banka med. Och lite förbrukning på den där mellanåt. Sen har vi då vanliga blocknycklar. Väldigt sköna faktiskt. Och, det är nya grejer. Man har inte banka och slagit på dem än. Men helt suveräna. Ända från 6 upp till 23 ligger här. Sen har vi spärringnycklar. Det här är ju Guds uppfinning till en som gillar att mecka. Det här är, jag har nästan slutat använda vanliga blocknycklar om man kommer åt med sån här. Men gör man det, då är det här som gäller. Höger och vänster gång. Ibland kan man, det är ju vinkel på en, så ibland kan man behöva komma åt det hållet och ibland åt det. Suveräna grejer. Har ni aldrig använt så prova, men var beredd på att ni får köpa. Lednycklar från 6 till 19 mm. Det är inte så mycket ord om, det måste. Skönt med nya grejer, för de är inte så här sladdriga och vingliga som de gärna blir i lederna när de är 15-20 år gamla. Och så har vi riktigt stora ringnycklar från 24 till 32 mm. Täcker också otroligt mycket. Lite blandade tänger. Två smycken avbitar, en kombinationstång, en näbbtång, en böjd näbbtång, liten polygrip, större polygrip och något större polygrip. Ska faktiskt skaffa nästa modell ännu större sen för just för bromsok och så vidare. Låsringstänger, raka, invändiga, utvändiga. Det här är en ganska filurig tångmodell som man använder när man ska, eller jag använder i alla fall, jag nyper runt slangar och sen kan man liksom vrida loss den och dra samtidigt. Sabba ganska sällan slangen, men ger ett väldigt bra grepp. Lite finare småbitare, raka kombination och näbbtång. Superbra att ha, bra att ha för mycket tänger. Jag ville ha kopparslägga, lite blandade hammare, lite blandade filar. Och det är rund, fyrkant, trekant, planfil. Det går inte att få för mycket. En sån här tång för klammer. Jag har ingen klammer i närheten som jag kan visa, men nästan alla moderna bilar har ju klammer som inte skruvas, utan klämklammer. Och nyper man åt den här, sen hade den en klickfunktion, så då stannar den i nypt läge. Då kan man liksom trilskas eller bara släppa slangen, så sitter den kvar. Så släpper man lilla spärren där och så öppnar den upp sig. Skitbra. Den här har gått varm på Mersan som Bobbo har. En väldigt bred tång. Och sen har den då, har ni sett spår där. Och spår där. Den gör egentligen samma jobb som den andra tången. Men lättare, tillgängligare ibland. Lite platthänger. Som lite olika bredder på. Och som sagt, tänger, det är så här. Man kan aldrig på förhand veta vad man behöver. Så där ska man ha lite olika varianter av. Här har vi lite T-insektsnycklar och Torx-insektsnycklar. Och det här hade faktiskt inte Proma i sitt sortiment. Så det tycker jag verkligen man ska skaffa. T-nyckel när man väl har börjat med, det är oslagbart. Det går snabbt, enkelt och smidigt att jobba med. Man rullar ofta i skruvarna så. Och sen straffar man åt den andra änden. Det sitter jättebra. Så fort jag ska släppa en insekt så är det i stort sett alltid T-handtag jag använder. Väldigt sällan jag går på bits. Det ska vara om det sitter väldigt hårt möjligtvis, men eller om det är många. Men om jag ska promontera saker med insektsgruvar så är det alltid T-handtag. Hela dagarna går de. Ja, här är inga promaste grejer, men ett magnetiskt vattenpass. Helt suveränt. Går att sätta så. Nej, inte så. Oj, ska visa mig filmar. Då sätter man på den ledden och den ledden. Helt suveränt när man ska rigga upp plåtar. Lite mindre, också magnetiskt vattenpass. Ritspenna. Det här spöar skiten ur en tusch. Den här lämnar ju bara ett smalt metallspår efter sig. Tusch är ju 3-4 mm bred ofta när den börjar bli sliten, så det är inget att jubla över. Svetsstång vet väl alla vad det är. Automatkörnare kan låta fånigt, men ack så bra det är.
Ofta ligger man ju lite illa till och så ska man vara ett körslag och så ska man upp med hammaren och så tappar man fokus och så kommer körslaget fel, värdelöst. Lite saxar, plåtsaxar. Jag var tvungen att köpa en ny label maker. Gjorde ju alla de här etiketterna och ruttna på den gamla. Den här har jag så QWERTY tangentbord så det går ju fort och lätt att skriva och symboler och så vidare. Jättelätt att variera. Här är ett helt tomt skåp, eller låda. Den ska fyllas. Och här nere har vi lite, det här är krull får vi säga. Det finns ett N-ord som man kan sätta in framför och det är väl det som det går under marknaden. Men helt suveräna för att ta bort färg på plåt när man inte vill nöta något på metallen. Och har man en kapad yta med lite vassa flänsar så är den helt suverän att bara mjuka till metallkanten. Såna här snabbfästen med en liten spiral. Då har vi 120, 80 och 60 tror jag det där är. Ja, 120, 80, 60 kommer man långt på. Till oscilliserande slipmaskin så har vi 80 parter, 120 och 120 där med. Det ska inte vara 120 bägge. Det verkar det vara. Det är något som ligger fel. Nej, det är också dubblad 120 helt enkelt. Fantastiskt, visste jag inte. Liten luftdriven kap. Suverän. Och notera att jag till och med har skyddet på. Det är helt otroligt. Det var det inte för några veckor sedan. Då körde vi allt utan skydd. Men man fick ett skrämselskott där vid skivan. Så. Har en sticksåg givetvis. Bandsåg. Eller bandslip. Funkar riktigt bra. Det här är en äkta Biltema. Men den gör sitt jobb. Så enkelt är det. Liten roterande slipmaskin. Låter illa men ack så bra att ha. Och så det senaste slipmaskin med cardboardpapper, den gula som vi tittade på nyss. Två olika hastigheter, så det är en vinklad maskin för att köra de här snabbsjukspapperna eller krullet. En rak maskin, jag har kört aluminium idag, funkar hur bra som helst. Det kladdar lite i papper men det är alltid med aluminium när man inte smörjer. Så, och det här är väl... Den där ihop med den där raka, då kommer man faktiskt åt det mesta och det funkar inte det. Då är det bandslipen som gäller. Jag lyxar även till det med en ruskigt stark 18-voltsmaskin. Tror den är spesad 200 newton. Och den drar bra faktiskt. Sen har vi inga fler lådor här. Men det där är väl det vi i stort sett använder uteslutande på dagarna. Förutom det som inte ligger i skåpen. Det är ganska mycket det där som gäller. Ja, nu får jag nog ta och bryta för idag. Frun ringde och sa att kvällsmaten står på spisen och puttrar. Och hon vill gärna se mig ibland. Det är helt otroligt, men det får man vara glad för. Bakom mig ser ni Bobos instrumentpanel. Den håller vi på att snickra och snida lite på och försöka få passa. Det är inte bara, men lite mer ingående om det. Det är när ni får se en annan kanal och det är såklart Biltokis YouTube-kanal. Sen vill jag såklart passa på att tacka. Vi har nu 1720 prenumeranter på kanalen och det är helt galet. Jag har varit igång 9-10 dagar nu så det här slår ju all förväntan. Det är absolut inte räknat med. Men det är ändå bara av den totala tittarantalet så tror jag det var 15% som prenumererar. Men ni som tittar i smyg och tycker att det här är lite roligt, tryck jättegärna på prenumerera. För ju fler prenumeranter, ju mer sporrande det helt enkelt att göra nya filmer. Så tack för idag gott folk och hoppas att ni gillade det ni såg. Over and out.